Ja, kära vänner. Ni har hört mig säga det förr alltså. Det är bara så. Egentligen så kan man ju ställa sig själv frågan så här. Har inte jag sagt tillräckligt snart alltså? Ni tycker det ska bli så här underhållningsvariant liksom. Ja, faktiskt. Nu idag är det lite så alltså. Om ni vill kan jag dra ett par timmar monetärmekanik eller kanske en timmes geo. Nej, vadå nej? Och kanske lite geopolitik eller sådär. Nej, vi har kört det va. Ni är liksom bekanta med det här redan. Och jag tror vi ser konsekvenserna av omvärldsutvecklingen, vad det håller på att landa i för något. Och det verkar ju precis som att vi har på något vis haft en föraning om vad som komma skall. Det verkar landa i det här på något vis. Alltså de här överstatliga konstiga konstruktionerna som gör att det här med politiska system kanske inte, ja, vad ska vi säga, det är inte riktigt relevant alltså. Det verkar vara mer en kuliss någonstans för att få oss att tro att vi faktiskt har någonting att säga till om. Det verkar ligga lite ditåt. Det blir mer tydligt. Jag tror Marcus tog upp det där igår med försvarsmaterielverk. Det måste ju anses som tämligen omöjligt att en svensk myndighet, kanske till och med en svensk militär myndighet, etablerar sig i en krigszon. Det är originellt. Men vi vet ju det sedan gammalt här i Sverige då, att om inte vi säljer vapnen, då är det ju någon annan som gör det. Så det är lika bra att vi gör det helt enkelt. Mm. Då, vi har ju benäget bistånd av sådana som Sida och sådana organisationer som faktiskt är fantastiskt humanistiska på sitt sätt. För några intressen kanske. Som det framkommer nu också. Det verkar vara som att det inte är så mycket som, ja, inte är som kanske det är sagt helt enkelt. Det har ljugits en hel del och skarvats för att dölja det här. Det verkar vara som att enskilda intressen över tid har på något vis lyckats manipulera det här. Det verkar vara som att koppla till föreläsningen igår lite grann. För att det här överhuvudtaget ska kunna komma till stånd, den här situationen som befinner oss i nu, här, när vi lever bara nu, alltid, så måste det finnas ett speciellt mindset hos befolkningen för att det här ska vara genomförbart. Och det kan man ju tycka är tragiskt, men icke desto mindre är det den verklighet som gäller för oss. Vi har ett mindset som har skapats, ja, som Marcus tog upp igår, det verkar gammalt på något vis. Och sen verkar det ha förädlats på något vis. Ja, den här stormaktstiden, Sverige blev en stormakt då helt plötsligt. Så där att apropå ingenting. Mm. Finansierade sina krig. Just det, så var det. 30 år tog det kriget. Västfaliska freden. Nationalstaternas skapande. Tänk, de blev med administration samtidigt. Vad konstigt. Verkar vara någon som tänkte på det här faktiskt. Ja. Axel, ja. I Norrland har vi ett Indien. Mm. Han var inte ens särskilt, vad vi ska säga, kollegial med befolkningen i övrigt, så kan vi säga. Nej, det var ju aldrig stenarna, det var aldrig träden, det var aldrig forsarna som skulle göra uppror, som skulle ställa till bråk. Det var befolkningen. De måste bli medgörliga. Mm. Det gällde liksom att försätta dem i ett tillstånd där man kunde göra som man ville för att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen. Det är nästan lite, ja, ska jag inte säga, illasinnat, eller? Det är inte så allmännyttigt, nej. Nej, det var ju inte det. Och sen blev det ju bara värre där då. Sen tog det några årtionden, den här
spektaklet implementerades då. Dök det upp något i Sverige igen alltså? Mm. Ekonomi. Centralbanker. Mm. Sen blev nationalstaterna med centralbank så småningom. Mm. Och fortfarande gällde ju det att det går inte för sig liksom att folk i allmänhet förstår vad det här egentligen handlar om och går ut på. Nej, det räcker inte att de är som vanligt. Man måste helt enkelt få lite, ja, massa kan jag säga, men i alla fall lite resebagage med sig själsligt. De måste prioritera den här ordningen. Sköt dig själv och skit i andra. Det låter ju inte som, vad ska man säga, en paradlösning på samhällsbyggnadens grunder. Det låter ju nästan som att det skulle vara något riktigt dåligt, alltså sköta själv och skit i andra. Mm. Det är ju konstigt hur svenskarna blivit i det här. Och nu kommer vi till den här dagen. Det är en artikel i Aftonbladet idag. Jättekonstig artikel. Mm. Vi har vår identitet i vårt yrkesliv. Jag är inte Karl Norberg. Nu är jag ingenting. Jag är ju liksom marknadsgycklare och sådär. Om man tänker sig att man är doktor eller något annat viktigt, sådär fint, så, ja, då har man ju sin identitet där. Ja. Sin själsliga disposition sitter i doktorstiteln. Ja. Om man inte doktorerar runt, liksom, eller vad man nu kallar det för, då. Ja, då är man ingenting alltså. Men lika förbannat så är det väl så att vi upplever våra egna känslor själva, ensamma i ensamhet. Ingen annan upplever dem än vi själva. Mm. Och det gör vi bara i nuet, alltid. Vi upplever inga känslor då och vi upplever inga känslor framåt, för det har inte hänt än. När det händer så är det nu, hela tiden. Och det här är ett problem alltså. För befolkningens vidkommande, de som har så att säga hållit i rodret för det här, de har förstått det här för länge sedan. Och de här delarna, när man säger med till exempel då nordisk mytologi eller de här styrmedlen, då har man ju samtidigt, kan man lägga till då, att då har man ju haft en förståelse för gruppdynamiska utvecklingsprocesser. Man förstår hur människor reagerar, hur man ska påverka, styra, manipulera för att kunna implementera sin vilja med en viss frivillighet. Det är lite så grann som politiker som egentligen i dagens mening inte handlar om någonting annat än att göra det otänkbara lite mer smältbart för människor. Och man säger det ena och så gör man det andra också dessutom. Så nu är vi i alla fall någonstans framme vid vägsänden. Aftonbladet skriver sånt här, att det här med identiteten och jobbet. Alltså det är ju konstigt att man inte kan självförverkliga sig då, sitt själv då, vi kommer tillbaka till det. Och utan ett jobb. Det är ju jättekonstigt. Det är som att säga, man kan inte bli lycklig utan jobb, och det är ingen jävel som är lycklig på jobbet egentligen i sig. Alltså. Men utan ett jobb kan man inte bli lycklig, det är bara så. Alltså. Mm. Den som inte arbetar ska inte äta eller någonting. Alltså, så. Det har vi fått lära oss. Mm. Arbete främjar hälsa och välstånd och förhindrar många tillfällen till synd, fick man lära sig förr. Ja, nu är det inte riktigt så alltså. Det verkar på något vis ha kommit i kapp. Det bits i bak alltså. På något vis så har vi gjort fel här. Mm. Och man har tagit ifrån oss många förmågor som vi har haft. Man har varit noga med att se till att kroppen... Ja, ju mer vi förlorar på kontrollen över vår egen kropp till exempel, desto lättare faller vi rov för de här viljeyttringarna som vill utnyttja oss och exploatera oss. Vi kan inte snart ifrågasätta någonting om oss själva. Vi måste springa till doktorn.
doktorn experten, samhällets förordnade förkunnare av den verkliga kunskapen. Mm. Nu visar det sig att de i och för sig är betalda av läkemedelsindustrin, men man får vara glad för det lilla. Vi får lära oss att vara tacksamma helt enkelt. Mm. Konstigt, är inte det? Det är lite märkligt när man tittar på det. Och på något sätt så har det blivit så här att fantasin hos barnet är ju det som i grund och botten utgör fundamentet för individen då. I botten är det ju så. Det börjar alla som barn i alla fall, fortfarande. Mm. Det kanske ändrar sig med genus, jag vet inte. Men man kan ju tänka sig så här att den här delen kanske måste utvecklas också. Fast kanske blir mer anpassat då för att passa in på omvärldsbilden. Så. Men det här verkar inte vara något bra system att anpassa sig till överhuvudtaget, eftersom det här har ju uppenbarligen gått lite snett då. Nu, där vi står. Det har inte gått så bra. Nej, det valutafinansiella systemet ser inte så där jätteförtroendegivande ut. Någon räknade ingenstans. Och det här har ju hållit på sedan ganska länge tillbaka, kan man säga. Det är inte nytt alltså. Så någon har ju vetat om det här, helt säkert. Mm. Och om vi ska komma ur det här då, och låsa upp de här bojerna för oss själva, då är det nog så att vi måste någonstans vända oss inåt i det här. Det är i oss själva som knuten sitter, bojorna. De sitter i oss själva. Det handlar alltså om hur ser vi på oss själva? Hur ser vi på oss själva? Och vad är vårt själv då för något? Vad är det för något? Ja, nu vet ju ni att det är självet i en ögonblicksbild av själen över tid. Och då kan man ju säga så här att det är lite som yin och yang-bilder. Om man då, nu vet inte jag om de här pennorna funkar, men vi låtsas i alla fall att de funkar lite grann. Och så, där. Och så tänker vi oss så här att vi har en, det här är lite snett då, så där. Och så har vi en yin och yang här då. Och då kan man, utan att rita i den här delningen i det här, kan man säga så här, det är som en bricka här, kan man säga. Så det är lite lustigt så där, för det är en sinusvåg. En vågrörelse i det här. Och så sitter det två punkter så här, om den ena bilden är, om den är röd eller svart eller vad det är för någonting, då sitter det en punkt i varje rörelse som är någonting annat. Det här är en rörelse hela tiden. Och de här förändras då. Självet, det är ju vår ögonblicksbild, för vi kan inte minnas hur två tillfällen på en gång. Vi kan bara minnas ett. Så. Och det är väldigt svårt att minnas dynamiken emellan de här. Hur självet har förändrats från en tidpunkt till nästa. Det här är ju en jättelång sån här... Det här är hela livet, alltså. Det ser ut så här. Alltså. De står staplade efter varandra så där. Och där ändrar sig det här sinusvågen hela tiden. Och det är intrycken vi får som sköter det här. Men det beror ju inte på hur verkar intrycken på oss. Ja, det beror ju på hur vi ser på oss själva givetvis. Är vi stressade, pressade och så vidare, det här med stresskoner och ja, om vi då pratar om behovshierarkier och såna grejer, eller behovstrappor eller vad man väljer att kalla det för. Så är det ju så här att ju mer i balans vi är, desto mindre affekt är vi. Desto mindre känslostyrning har vi, desto mer rationalitet har vi i vårt eget beslutsfattande gällande oss själva. Att rusa med känslorna, de egna känslorna, det är ett ganska säkert recept på att hamna i problem om man gör det allt för mycket. Det kan man ju tänka på. Och det här, om man tittar på vad är det vi behöver för någonting då? När blir det tomt och svart? Och man kan säga så här. Om nu jobbet är allting. Vi säger att jobbet är allting då. Och så är man bankdirektör nu. Då kan man ju säga så här. Ja, möjligtvis kan ju framtiden te sig lite
osäker kan vi säga i alla fall, inte helt säker i alla fall. Det verkar stå saker för dörren helt enkelt. Ja. Lite grann så där. Och då vet man ju inte riktigt kanske vad man ska ta sig till när det börjar se jättemörkt ut helt enkelt. Tvärdåligt kanske till och med. Mm. Och den här tomheten, då är man ju lite vilsen kanske och tycker kanske att ja, vad ska det nu bli av allting? Allting som jag tyckte var bra, alla saker som jag värderade så högt. Vad blir av allt det här? Egentligen, vad blir kvar? Vad är det någonting värt när allt det här gamla går bort? Vad ska det bli av allting då? Vad ska det bli av mig? Vad ska det bli av mina känslor? Och den här delen är ju den stora frågan. Och man ska då kanske tänka på att vi har ett annorlunda språk än man nästan alla andra har. Mm. Vårt språk räcker till himlen, säger kineserna av någon anledning. Vad menar de med det, tror jag? Mm. Det där är lite konstigt. Mm. Det är ganska hög precision i det här språket i och med att vi kan bygga ord på det sätt vi kan göra. Alla har ju sett några långa ord jag har kommit med. Jag håller på att skoja alltid om det där och så vidare. Och det kanske är så att det är praktiskt. Det blir starkare avgränsningar helt. Det blir mer precision i beskrivningen. Det kanske inte är stokigt. Nej. Och Jordan Peterson är väl ganska bra ur många perspektiv så där, men han har det problemet, han är inte svensk. Faktiskt så. Man kan nästan ana att Peterson ändå liksom, vad finns där bakom någonstans liksom, och nog fanns att han och Skavlan i alla fall liksom, och det var viktigt att svenskarna skulle upptäcka honom. Har man sett på fan liksom. Ja ja. Mm. Och han tycker så här att, och det har väl kanske jag anfört i några år före honom, men det här med fantasin, visionerna, vad vill man med samhället för någonting? Hur vill man att samhället ska vara för egentligen? Har man någon idé om det? Och har man inte, varför har man inte det då? Jag menar, vill man vara själv i samhället, ensam? Ja, det är inte så mycket samhälle. Det blir inte så bra, nej. Hur många ska man vara? 8? Ja, det är ju yttre skalet på valenselektronerna. Då är det ju ädelt att vara det, så man är nästan adlig. Nej, men det där är lite konstigt ju. Man kanske vill att vilka människor ska finnas, vilka ska inte finnas och varför? Hur tänker man där då? Ja, men om alla tänker så, nej, men det ska bara finnas de här, det är ingen risk att det uppstår konkurrens emellan de här fåtaliga människorna som faktiskt får vara med då. Och tänk om det uppstår konkurrens då. Och sen börjar man hamna fel. Ska man förvandlas till kommunist då? Eller vad är lösningen liksom? Mm. Och vi fick lära oss kommunism var inte så bra. Carl Bertil Jonssons pappa där, ja. Mm, jag har närt en kommunist för min barm. Ja, nu var det inte så mycket med den här kommunismen egentligen, det känner ni ju till, att det var ju lite si och så med kommunismen och vem som startade den och finansierade den och så vidare. Det var aldrig riktigt som man sa där heller. Noga räknat var det inga politiska ismer som var som man sa. Det var bara kulisser. Det var bara teater för att kunna härska genom söndring. Vi skulle bli upptagna med att peka finger på varandra. Det var hela grejen. Mm. Och där ryms det ju inte så mycket visioner. Det ryms inte så mycket idealism. I alla fall inte filosofisk idealism. Utan där handlar det ju om filosofisk materialism. Det är olika fördelningsbaser på samma sketna materialistiska livssyn. Och är det någonting som är säkert i det här, så är det att ur den livssynen,
där kommer aldrig den långsiktiga lyckan. Det är bara så. För det är bara så här att om man får 100 kronor första dagen, då blir man så här glad. Andra dagen, lite mindre glad. Tredje dagen, något mindre glad ändå. Va? Och fallande skala. Mm. Och utan andra människor, ja, då blir det ännu värre. Helt säkert. Här ligger den springande punkten, det som har gjort det möjligt att använda de här styrmetoderna under så lång tid. Och jag tror några av er har hört mig säga det, att nu måste vi ta ett steg. Nu måste vi gå från att vara filosofiskt materialistiskt orienterade till att bli filosofiskt idealistiskt orienterade. Och det här är ju liksom lätt, måste man tänka lite och ja, verkligen känna in sig själv i det här. Alltså, för man kan inte känna in någon annan. Och jag ska inte retas med Conny på det viset, alltså, men det här med empatin. Alltså. Så där alltså. Mm. Förståelse, absolut. Alltså, man kan ha, ja, och kanske till och med känna sympati. Så där. Men empati, nej. Det verkar vara ett senare på. Det verkar lite nästan Freud-varning på det där, va? Mm, Sigmund Freud, ja. Mm, psykoanalysen. Ja, det var en konstig lirare. Men han hade en dotter Anna också, va? Var det inte så? Mm. Och sen var det någon annan lirare, Bernays, va? Mm. Han också, han propagandagubben, ja, just det. Mm. Och de sprang i alla fall CIA-särnen. Småningom, det var, gjorde de ju. Och det kanske inte var för allas väl och ve, alltså. Ja, det var ju ve kanske för några, men ja, rätt mycket väl för andra, så kan man säga. Mm. Ja, det här är ju lite konstigt egentligen, hur vi köpte det här. Och ja, vi blev ju med fackföreningar, fick medbestämmande, samhällsbådsandan och ja, till och med på Wallenbergs hotell var det ju. Ja. Jag vet inte, kanske bara tur, eller? Ja, man vet ju inte riktigt. Sett med, ja, lite retrospektivt så kan man säga att ja, vem kan det egentligen ha varit som kom på de här grejerna? Alltså? Mm. Det är väl så. Det går liksom inte att värja sig från det när man plockar ner det i såna här delar. Mm. Och när Aftonbladet idag börjar prata om det här, men nej, vi kan inte ha liksom, lyckan kan ju liksom inte ligga i en yrkesroll på det sättet. Det måste ju ändå vara inte yrket, utan det måste vara vad man gör i så fall. Så som är avgörande. Mm. Utbytet kanske. Eller kanske rent av glädjen i att bidra till att andra människor upplever att de utvecklas på något sätt. Det kan vara en fin grej att hålla på med, kan man tycka. Det vore väl bra om man kunde göra alla andra människor glada. Det måste väl ändå vara en rätt så eftersträvansvärd grej. Man tycker det i alla fall. Så det är spontant. Men där är vi ju inte riktigt nu. Ja, vi är någon annanstans. När Aftonbladet börjar påpeka att vi kan nog inte ha det så här. Man vill så ett frö, skriver man. Sista raden i artikeln. Mm. Man undrar, vad är det för slags frö då? vad kan det bli av det här liksom? Det kan man säga så, det där är ju den här krigsförklaringen mot hela svenska samhällsbygget. Mm. Och jag ska inte säga att de visste att vi skulle prata om det här idag, men ja, vi hade tur som vanligt helt enkelt. Så var det i alla fall. Och det ska man oftast ha. Och tur är ju som sagt inte sällan att omständigheter kommer till förberedelser. Så jag ska inte gå ur bilden. Jag kom på det sen alltså. Ja, jag får stå här i skammen och vanäran över att stå här och proklamera såna här, ja, jag vet inte, otidigheter och jag vet inte, vanföreställningar kanske. Mm. Fast det verkar ju ändå som vi så jävla fel hamnade vi inte någonstans i det här. Donald Trump, han sa att Israel-lobbyn i USA har aldrig varit svagare. De är som han Chuck Schumer, den där senatorn, han är som den värsta jävla palestinien. Jaha, det kanske inte var så starkt för att Israel, alltså. Eller Israel-vän, det kan man ju tycka är lite klent kanske. Rent utav, alltså. Mm.
Jag vet inte, jag har väl sagt någonting om Israel kanske i sådana sammanhang. Ja, och Marcus tog upp det igår också, det här med att Israel ligger där det ligger, och det har alltid utgjort en form av strategisk förträngning från Afrika upp till den eurasiska landsträckningen. Mm. Det är lite konstigt. Det verkar som att man har känt till de här grejerna. Mm. Och det verkar precis som att Israels befolkning på något vis har fått en idé om att tillvaron i både smått och stort kanske inte riktigt är som verkligheten upplevs av andra människor. På något vis alltså. Och Sverige verkar på något vis också haft fingrarna i både här och där i de här sammanhangen. För ovanlighetens skull alltså. Ja, vad heter det där? BESEC heter det, va? Telekomföretaget där som köper kärnteknologin från, ja, det gamla vanliga naturligtvis, men ja, ändå. Ericsson, ja. Mm. Nej, BESEC är de som har mutat Benjamin Netanyahu förresten. Och Benjamin Netanyahu, han säger att i Israel så har det alltid varit demokrati. Alltid. Nej, det har aldrig varit demokrati, sa han, ja. Vem är det som bestämmer där då? Ja, det var de där vanliga där. Mm. Också konstigt. Och det där är ju en riktig teleko. Och den får man inte kritisera, för då säger man att det inte har dött 15 miljoner människor som sa att de var judar under andra världskriget. Mm. Man vet ju inte riktigt. Det verkar ju, håller ju inte riktigt ihop det här alltså. På något vis. Och med det naturligtvis inte sagt att människor ska tvingas tro något annat än vad de själva finner lämpligt. Men det ska helst inte gå så mycket ut över andra människor. Det tror jag inte är någon bra idé. Nej. Det måste vara allas lika rätt i de sammanhangen. Och därvidlag har det väl inte riktigt gått så bra, tror jag. Nej. Det är väl så alltså. Israel verkar mera bete sig som det där projektet, tyska projektet på 30-talet där. Ja, det började väl i och för sig tidigare, 23 där då. Mm, men det gick inte så bra då, så man fick göra ett omtag där. Mm, och då hade man kört in en bankjävel också ovanpå allting. En regleringsbank. Mm. Hitler, han tänkte inte så mycket på det, han glömde bort den detaljen. Precis som man glömde bort att Warburg-familjen, som övrigt fanns en svensk upplaga av, en gren av de som var med och startade Federal Reserve. Alltså. De satt ju i svenska riksdagen där 1950-1907 också. Tillsammans med Wallenberg förresten. Och Arvid Lindman också förresten. Han som gav pengarna till Lenin där. Ja. Mm. Högerledaren, amiralen. Mm. Det är originellt i alla fall i Sverige. Jag tycker om alla människor i Sverige. Vi är stora minister. Så högerledaren, han gav ju pengar då till bolsjevikrevolutionären. Mm. Inte ett dugg motsägelsefullt. Faktiskt. Och Stalin hade ju kvar lilla Kassman under hela andra världskriget. Tänka sig. Det var konstigt. Ja, det var ingen som sa något. Och kärringen Kollontaj var där i titt som tätt liksom. Helt sådär, apropå bara. Ja. Man vet ju inte. Det verkar ju som att den här trollformen har fungerat ganska bra alltså. För några. Mm. Ja, hur vill du göra? Fick jag frågan en gång av någon. Och så... Jag sa väl rakt ut så här då, att nej, men det finns inget självändamål att hänga upp er på en vägg liksom. Det är liksom inget självändamål på det viset, men ja, men det här systemet har ju fungerat bra liksom, så ja, så jag vet inte om jag tycker så där. Det har möjligtvis fungerat väldigt bra för några, men det har fungerat betydligt mycket sämre för väldigt väldigt många andra. Så som samhälls byggnadsgrund, så är jag inte sådär, ja, jag tycker inte det verkar så bra helt enkelt. Det måste gå att göra bättre. Det kan kanske inte ens gå att göra sämre. Faktiskt. Mm. Men då har ju vi fått lära oss då att ja, det är jämmer och elände överallt, och vi har egentligen bäst av alla. Vi är bara så bästigast hela tiden. Märkligt nog är vi det. Och det kan man ju tycka kanske är lite tragiskt. Att vi köper det med hull och hår. Faktiskt. Mm. Idag är det inte riktigt lika lätt i det här klimatet. När informationen rör sig på ett helt annat sätt. Informationsflödena rör sig på horisontalplanet med en hastighet som de absolut inte kan hantera och administrera. Nej.
Det är ju så. Och det här dras ju till sin spets. Nu börjar demokraternas konvent på måndag, va? Eller om det är imorgon. Men det spelar ingen roll. Och det är väl risk då att det blir lite, det verkar bli lite stökigt, alltså demokraternas partier, ledning eller något, det verkar lite olika bud om olika saker. Joe Biden har ju inte liksom, han kan ju ja, köra på ändå liksom, och det kan hända massa saker. Och det här är ju ett problem. Varför är det ett problem då, tror jag? Ja, man kan säga att någon som är i alla fall narkotiskt beroende av situationen i Ukraina är ja, vi ska inte säga att han är det egentligen, men i alla fall som ska se ut att göra det. Det är Zelensky i Ukraina. Utan demokraterna, men då blir det svårt. Skulle det bli ett attentat på Joe Biden eller på Kamala Harris och så här, då kommer de byta slagman där helt enkelt. Då kommer det bli någon annan. Men hur går det då med Ukraina? Ryssarna verkar ju med barska. De rapporterar så här och så här och så här och så här, och så är det inget mer med det. Men vi håller på med fablernas värld i våra medier. Vi har precis kommit på att vi blir förmodligen inte lyckliga av att vara på jobbet. Det är vi lite sena i steget nästan, va? Det går lite sakta. Det kan man säga. Och jag har väl sagt det också vid något tillfälle att det är kanske bra om vi visar att vi faktiskt inte riktigt är så illa ute som man kanske upplever att vi är. Va? Vi måste försöka, vi måste kämpa, vi måste engagera oss, och då inte minst i den här frågan om var befinner vi oss själva, i oss själva? Hur ser vi på oss? Hur ser vårt egos roll ut i självet? För egot finns ju med som en del av självet i den här ögonblicksbilden. Och det är klart att vi måste ha ett ego. Annars kommer vi svälta ihjäl helt enkelt. Vi måste ha våra primära behov i någon utsträckning för att organismen ska överleva. Det går inte annars. Men sen är det problemet i det här att när det här börjar ta sådana excesser, alltså bli yvigt och dant, alltså jag ska äga hela jorden plus 5%, alltså då kommer det, då går det här snett, och det har ju passerat för en bra stund sen, alltså och det som det här folkbildningsprojektet håller på med, det är att ja, kratta manegen för att kunna genomföra en förändring som på sikt leder till rätt plats. Men vi är ju inte riktigt mogna än att liksom, behöver inga lagar och regler alls, vi behöver ingenting. Och det kan man säga, så att det är inte riktigt, den svenska befolkningen är i varje fall inte riktigt mogen att hantera en sån frihet. Det kommer bli jättetokigt. Det kommer bli ja, som alltid i sådana situationer när länder ja, havererar sin stat, eller staten havererar, en failed state då. Och det är ju liksom ingen, det vinner ingen på. Vi förlorar alla på det helt enkelt. Och det här handlar ju då om hur vi ser på oss själva. För hur vi ser på oss själva då? Och vad är vår roll? Hur upplever jag tillvaron och så vidare? Det är ju på det sätt som jag ser på mig. Och det i sin tur kommer ju sätta sin prägel på hur jag uppfattar andra människor. Det vill säga de här intrycken jag får. Den här förändringen av självet över tiden är ju en sån grej. Alltså. Det är ju min själ och det är er själ. Det är ju förändringen av självet över tiden. Den här ögonblicksbilden förändrar sig hela tiden. Där har vi själen. Det är ju en dynamik alltså. Inte någon... Det är till och med en sinuskurva, en vågrörelse inritat i den här yin och yang-grejen alltså, på alla de här plattorna som står så här. Och är det så att ingen koppling alls finns i det här, då kan man säga, man kan ju tappa själen, kan man ju någonstans säga att man gör det, men då tippar ju det här spektaklet, det håller ju liksom inte ihop.
Det finns ingenting som stöder upp det där i verkligheten. Man är helt ute och svävar. Och det kan man ju säga är lite grann av det här. Ja, men nu är det jobbet som skapar lycka. Men man måste nästan höra på det. Alltså, att det låter inte riktigt fullt rimligt att det kan vara på det viset. Det låter till och med helt orimligt. Det kan inte vara så på sakliga grunder. Det är som att säga, nej, det går inte att känna känslor utan ett jobb. Men det vet jag att det gör. Jag är helt, och dessutom är jag helt säker på det. Det är helt bombis. Så. Men lika förbannat så går vi liksom gärna tillbaka till det här. Ja, men det har ju varit så bra och det är tryggt och så. Ja. Jag tror mig när jag säger att kunde de driva det här systemet 500 år till och göra befolkningen ännu dummare, då skulle de göra det. Men det går inte. Nej, informationsrörligheten ser annorlunda ut. Vi kan kommunicera i det här. Och då kommer man in på det här med relationer. Hur relaterar vi till andra? Betyder andra människor någonting för oss? Ja, utan andra människor på jorden, ja, då är det ju så där lagom kul med alla prylarna liksom. Vem skulle ens ha en sportbil i det läget? Nej, men det här finns ju inte. Såklart inte. Ingen skulle göra de här grejerna som många gör idag. Alltså. Varför då? Vilket syfte liksom? Varför skulle man göra det? Och det är klart att ja, det är ju en stor grej att ta det steget nu för mänskligheten. Men har vi något val då? Ja, det bästa är ju alltså, om det görs så smidigt det kan göras liksom. Men det är inte samma sak som att ja, vi släpper på allt. Men det kommer bli olycka alltså. Det kommer bli olycka. Då kommer det komma krigsherrar och hej och hå alltså. Mm. Det kommer det att komma. Och det är ingen som vill ha det egentligen. Nej. Och när vi säger så här att vi känner någonting och vi tänker någonting och då tänker vi kanske inte alltid på att varför känner jag det här då? Vad är det för något jag känner? Vad grundar sig den här känslan på egentligen? Om jag resonerar kring min känsla i det här och försöker göra klart för mig själv att alltså, ja, jag blir ju glad för det där, men vad beror det på egentligen? Varför är det som är så roligt då? Är det någonting egentligen som blir särskilt roligt utan att relatera till andra individer? Det är ju färre saker än man tror i alla fall. Det är ju helt säkert. Man skrattar ju inte liksom om det är en individ, en hund eller en människa eller vad det är för någonting. Men det måste finnas någonting annat utanför. Det är väldigt sällan man ställer sig och skrattar bara åt en känsla sådär. Liksom. Och så finns det ingen annan, det finns inget sammanhang för den. Det händer ju inte. Nej. Och det här är inte så lätt hela tiden. Det är nästan aldrig lätt faktiskt. Det är till och med nästan alltid svårt. Och det är klart att man kan ju inte avundas Jordan Petersens uppgift liksom. Det verkar jättetråkigt på engelska liksom. Den anglosaxiska världen liksom. Kolonialväldets kärna. Eller kanske inte kärna, men i alla fall verkställande hand. Så jävla roligt kan det inte vara. Nej. Nästan lite tragiskt kanske. Men lika förbannat måste det göras nu. Och det måste göras i alla länder. Det är också en sån konstig grej. Samtidigt. Mm. Och det måste koordineras i tiden. Faktiskt. Och vi har ju byggt upp hela samhällsstrukturen eller tillvaron på den här filosofiska materialismen. Äktenskapet liksom. Vad fan är äktenskapsbalken för någonting alltså?
Fan, det är ju ett styrdokument för ekonomi. Det står ju ingenting liksom att jag och Gud avtalar här med och gör jag så här rätt och så vidare och Gud fel, då får han skylla sig själv, så alltså då ska han straffas. Så står det ju inte. Nej. Och sen har man kletat in det här med kyrkan då. För säkerhets skull. Kyrkan. Religion. Styrverktyg. För makten. Mm. Athanasius. Synoden i Nicea 325 efter Kristus. Mm. Då grävde man ner en massa evangelier som var viktiga. Då fanns det kvinnor med också, men de grävde dem ner. Men visst, de grävdes ju upp sen också. De hade inte riktigt haft sönder dem och såna grejer. Just det, de havsrullarna där. Ja. Mm. Det här har jag hållit på en stund alltså. Och vi har med oss från födsel och ohejdad vana en massa idéer som vi kanske inte har tänkt igenom så där särskilt bra. Trygghet i en relation, det är ganska bra. Det är någon form av delning då i känslan på något vis. Alltså man kan dela sina känslor med någon annan individ. Ju fler människor man kan dela sina känslor med, desto tryggare måste man också rimligtvis bli som människa. Mm. Och då är det ganska bra. Då kan det vara bra det här med att sätta ord på sina tankar och känslor. Det kan vara viktigare än man tänker sig först. Mm. För det är väldigt svårt att kommunicera de här grejerna utan ord. Mm. Språkvård. Mm. Mm. Skriv rakt, skriv kort, skriv enkelt. Mm. Ja, bygg inga långa krångliga ord som ger en högre beskrivande precision. Nej, det är inte bra. Gör inte det. Mm. Du försöker bara göra det märkvärdigt då, så alldeles ska du ha klart för dig. Mm. Ja, vi skrattar åt det ibland. Ja, vi skrattar åt igår faktiskt. För länge, nej, det var kanske idag, var det till och med. Det här med, från början var det så där, ja, det, han uttrycker sig där för att göra sig märkvärdig. Jaha. Ja, det kanske man kan tänka sig, men ja, det säger kanske, om man säger så kanske man säger någonting mer om sig själv än man kanske säger om, ja, men för all del har du ett mycket enklare sätt att beskriva det med högre precision. Be my guest. Så. Mm. Men så är det inte. Det kommer aldrig. Nej. Och det här med att inte kommunicera, det kan man väl säga så här. Vi har ju alla en idé om hur svenskar betraktas utomlands, det har vi. Ja. Och vi har alla hört någon gång så här att svensken i allmänhet är ganska kall. Mm, lite tillsluten. Mm, inte känslomässigt efterbliven kanske, men förefaller inte vara så där översvallande utvecklad i alla fall, alltid. Nej, det där är ju lite speciellt får man säga. Det är inte så jävla lite speciellt heller. Ja, sköt själv och skit i andra som sagt. Ja. Mm. Ja, det är lite konstigt hur det har kunnat bli så här. Man undrar ju, har aldrig funnits någon som egentligen har dragit en lans för att det här ska bli något annat? Det är lång tid alltså. Mm. Det är långt från gruvfogdarna och botniska handelstvånget och så vidare. Och det var väl inte något annat än ett sätt att förtrycka befolkningen, det tror jag inte. Nej. Styra och förtrycka. Mm. Förtryck är väl styrning? Innebördsmässig betydelse, är det inte så? Jo, så är det. Mm. Styra, förtrycka. De har nog tänkt på det här rätt mycket, känns det som. Mm. Och vi tänker ingenting på oss själva i den meningen att vi reagerar som vi gör på de här signalerna. Vi har alltid låtit det passera på något vis. Vi har alltid, alltid, alltid duckat undan i det här.
Vi har alltid valt vad vi tror är den lätta vägen. Vi har alltid låtit bli att omvärdera oss själva och våra egna känslogrunder och värderingar i tillräcklig omfattning. Det har vi lyckats med, ja, exemplariskt på planeten kan man säga. Om man sitter i Sverige med den ledande globalistfamiljen vid rodret och snart hela världen vet om det, och svensken fortfarande blir förvånad över att ja, du blir lycklig på jobbet, alltså ingen annan gång. Ja, men då har det blivit lite så där alltså. Och så undrar de varför relationerna spricker. Man kan säga så här, man måste nästan ställa sig frågan, varför börjar relationerna för uttaget? Det kan man komma med mer förvånad för egentligen. Det verkar ju inte finnas en enda grund för det här då. I någon egentlig mening, alltså i alla fall inte i något känslomässigt sammanhang. Det verkar vara helt skevt alltihopa. Och det är klart, det här är ju inte någon större beröm. Alltså. Det kan jag ju faktiskt sympatiserat med att man tycker. Och det är ju inte det. Men det är lika bra att kliva ner på den nivå där vi egentligen befinner oss som befolkning. För ska vi göra någonting åt det här, då måste vi börja där. Helt enkelt. Det duger inte med det här, om vi ska kalla det för läpparnas bekännelse. Vi säger det ena och gör det andra. Vi reflekterar inte särskilt mycket. Och ja, ni har ju sett de här, de sitter ju i ett svep nu, de här om relationer. Och den boken är ju skriven då av en före detta fru till mig. Jag har faktiskt flera före detta fruar, men jag har två alltså. Men den här senare upplagan då har skrivit den här, och hon är doktor i informatik och sådär. Och den är ju gjord lite med den tanken att man måste så att säga få människor, man får ju möta dem där de är då, så att säga. Och vi kan ju inte bara för man har gått på universitetet och såna grejer, så kan man ju inte skita i de människorna för den sakens skull alltså. Och för de är missuppfattat allting. Det kan ju vara så att det finns människor där som kanske är någonting att ha ur ett utvecklingsperspektiv också. Och då måste man ju få dem kanske med på båten så där, eller på tåget. Och därför så har jag ju pilat och dragit i det här och haft mig lite grann. Och det vi kommer komma med då liksom lite såna här samtalsövningar med jag och exet här och Conny. Så inte bara annars blir det jag som pratar. Det är ingen bra grej. Alltså, så det. Vi måste ha lite balans på det. Så där. Men då kan man få det här och då kan folk börja liksom. Det där är ju lättare att ta till sig det som står i boken. Men det blir ju en jävla massa tillägg och såna här grejer. Man får liksom, men då måste man tänka på det där, då måste man tänka på det där och så liksom. Ja. Men som grund för akademin kan man ju säga, så är det där en bra grej. Alltså, det är en bra plattform att börja ifrån. Och sen får man ju, man kan inte hålla på och prata om att vi lever bara nu till dem. Det går inte. Det är alldeles för abstrakt. Liksom. Man kan inte säga så. Du lever inte sen, du lever nu. Alltså alltid nu. Ja, nej, jag lever sen. Man liksom bara, idiot. Nej, men får man inte säga då. Sådär. Då blir det dålig stämning helt enkelt. Ja, och så här. Och man måste liksom ta de pedagogiska greppen. Man får ta det i jättesmå delar då alltså. Man får nästan lägga en halvtimme upp och förklara det där med nu och framtid och dåtid och såna här grejer och hur det här egentligen fungerar. Själen finns ju bara nu. Den finns ingen annan gång. Nej, det fanns då. Men den finns bara nu. Den kommer kanske att finnas. Men det vet vi inget om. Och det här är liksom helt... Men så kan man ju inte tänka. Nej, hur fan ska man tänka då? Och om man säger så här då, man i relationer, om vi talar i termer av relationer nu då. När vi kommunicerar med varandra, då har vi en enorm jävla benägenhet att diskontera känslor.
Och ännu hellre då, prata om dem som vore de allmängiltiga. Fast vi rimligtvis bara kan uttala oss om våra egna känslor. Vi känner ingen annans. Och det är 100% säkert att det finns ingen människa som känner exakt samma sak som någon annan människa. Shit vad han håller på alltså. Men det här är inte så viktigt som många tycker och tror. Alltså det här kommer vara enormt mycket viktigare inom en snar framtid än vad man kanske föreställer sig. Det är liksom vägen härifrån och vidare framåt vi pratar om här. Man får tänka på, jag upplever att när du säger whatever liksom. Det är lite grann som de här FIRO-cirklarna för er som har läst det här med UGL och sånt där kanske då. Alltså med gruppdynamiken och det här med jag-budskap och sådär. Man ska liksom akta sig för att ta bort sig själv ur ekvationen när man kommunicerar. Och vi smyger bort den alltså. Vi vill inte bli sårade. Vi vill inte erkänna att vi känner så här. Vi har den här upplevelsen. Vi vill inte lägga tarmarna på bordet. Blir vi trygga i relationen om vi håller på så där? Nej. Nej. Stänger vi dörren istället. Jag klarar mig nog. Sköter mig själv liksom. Lyckligt och bra. Lycklig ensamhet. Ja, men det är så här bedrövligt alltså på det viset. Och om man sitter och resonerar om det här och tänker efter lite, så slås man ju av tanken så här, det här måste ju ha lagts ner rätt så mycket tid på, och alltså hur ska vi uttrycka oss? För det räcker ju med att vi sätter fel tempus på det här med känslan. Alltså, precis som att känslan kunde existera någon annanstans än nu. Ja, då har vi liksom skjutit ut oss någonstans härifrån. Och gjort oss själva lite osynliga. Då har vi kanske till och med sagt att man gör. Ja. Man känner ju så här. Ja, är det du eller din pappa? Eller är det någon annan? Eller är det vi alla? Eller hur menar du här? Liksom? Är du säker på att alla känner exakt lika? För det första, är det verkligen så? Det är nästan helt säkert att de inte gör faktiskt. Ja, det kan komma som en överraskning, men det är faktiskt så. Man kan nästan tro att det kommer som en överraskning för många. Ja, det är så där. Och om man nu ska prata i termer av relationer då, så är det ju rimligt då att man så att säga ger sin bästa version av sina egna intryck. Alltså, jag tänkte lura dig lite nu här och hoppas på att relationen blir utvecklande och bra för oss båda. Det kanske inget, jag vet inte, men det låter inte som något bra utgångsläge. Alltså. Man måste nog försöka lite mer än så. Alltså. Det är nog så. Och att vi hela tiden smyger in de här grejerna i vårt resonemang, i våra tankar med de ord vi sätter på tankarna. Det kan man säga så här, det är någon form av hjärntvätt tror jag. Jag kan lite om det här med mental träning faktiskt, otroligt nog. Det kan ju låta konstigt, men det gör jag faktiskt. Och man hade det i försvaret en gång i tiden. Någonting som heter mental träning. Och ja, vad ska man säga? Psykologer och beteendevetare och sådana här då, experter då, som höll på. Jag har fortfarande en sån faktiskt. Det är min mamma som höll på med det där. Och så att dressera hjärnorna på folk alltså. Och det kan man ju kanske konstatera att det blev ju inte så bra liksom, men ja, i alla fall då, så men vissa insikter får man i alla fall. Så kan man säga. Man ja. Det är lite så där konstigt kanske att man, men det måste nog till något sånt för att det här ska liksom komma på rätt. Mental träning som sådan var ju liksom träna för att vinna och det där liksom, det var ju konkurrens betinget. Men det fanns ju en annan sida på det här som alltid kom in sen också. Och när de här lögnerna så att säga, det här vi har
sidesteppat oss själva tillräckligt mycket, då har vi så att säga byggt upp ett tryck inuti oss själva. Det är liksom lögnen om oss själva, för oss själva, börjar bli för stor att hantera. Det trycker på. Det kommer att depressera. Trycket kommer gå ur. Depression är vad som kommer här alltså. Så det är vad som finns i andra änden. Och lustigt nog är det, det handlar ju om det lite grann idag i Aftonbladet. Det är vad som håller på att hända. De verkar inte vara nöjda alls på jobbet. Till och med Finland är missnöjda på jobbet. Och det kan man säga, det är ju inga själsliga giganter genom historien. Det känner man ju inte till kanske i alla fall, jag vet inte. Jag känner många, men det kan jag ju säga så här. Jag har aldrig fått det intrycket av att det är liksom... Ja, den själsliga höjden är häpnadsväckande. Ja, det kan man säga att den är, men inte åt det hållet alltså. Det kan jag ju säga att jag har klar erfarenhet av att... Ja, men det ska vara liksom kärigt och hej och hå, va? Mm. Men det, vad blir det värt då i det här? Ja, vad som finns i andra änden, det har vi ju just konstaterat. Där finns depressionen. Det går den vägen, det kommer ingen vart annars. Det är bara det alltså. Det kommer aldrig komma någonting. Och dessutom, man blir ju inte så mycket rikare av att känna att man ljuger, berikad då, och känna att man ljuger för andra. Det är ju någon korm, där har man ju så där expanderade självbedrägeri hela tiden. Det duger inte längre. Man kommer få äta upp det. Man kommer att tappa, nu är inget roligt längre. Nej, så säger du det. Men du, köper en bil till då, kan vi se om det blir roligare. Kanske två. Mm. Om du kunde köpa 1000 till bilar, måste det bli jätteroligt. Ja. Alltså inte, nej. Det är konstigt. För tankekedjorna behöver ju liksom inte vara särskilt långa. Så förstår man, det här är helt orimligt. Det är ju inte ens nära att det här kan gå ihop på lång sikt. Det fattar ju alla liksom, egentligen. Men man säger inte det här, man berättar inte det här. Och jag kan inte sitta och liksom köra det på mysen sådär, va? Då blir jag dårförklarad igen. Alltså. Så där, nu kommer ni ingen vart, så det är lugnt på det viset. Nu får ni sitta här och fan man håller på. Liksom. Det är skönt att kunna tortera er lite sådär på eftermiddagen. Så här, det tycker jag. Det glädjer mig i alla fall. Ja, det måste ju sådär alltså. Ja, och någonstans det här, vad ska man säga? Ska vi säga 70... Eller slutet på kalla kriget kan vi säga, för att början, mitten på 80-talet, då var ju det här så att säga i sin storm- och drangperiod alltså. Då var det ju något hysteriskt med allt det här. Det var ju, ja, och det var glada 80-talet på krogen, och det var liksom excesser i alla ändar helt enkelt. Alltså, var det inte ryska ubåtar och större försvarsbudget, ja, då var det krogen och dök alla... Babsan och allihopa dök upp där och ja, det var ju liksom åt alla håll alltså, 100 blås liksom. Man kan säga att det blev spretigt värre, det kan man säga, glada 80-talet, det var ingen som brydde sig någonting, det var bara ja, men sådär. Men sen hände någonting då lite senare då, det började 90-talet komma sådär, och då började det komma så det var inte så jävla 100. Liksom den själsliga baksmällan började krypa på. Då dök depressionerna upp. Plötsligt. Innan var det ingen som var deprimerad. Sen blev alla deprimerade och alla började äta lyckopiller och hej och hå. Liksom. Mm. Det var ju hejdlöst med Fontex och ja, allt vad det var. Mm. Och det berodde ju inte på att folk mådde bra. Nej. Men att göra någonting åt det här, självbetraktelsen. Jag blev deprimerad, absolut. Så. Men det gick inte så bra med terapin alltså. Det gick dåligt. Ja, det fanns inga fler terapeuter i Sverige efter ett tag. Morsan ledsna liksom. Ja, men det är inte bättre vi pratar om det här, du och jag. Du och jag. Ja.
Jag minns en gång när jag skulle lära mig om någonting om styrketräning. Det var förra gången jag bad mig dra åt helvete, men så där, det var ingenting. Det där var ingen bra grej alltså. Det var, man får också säga här, man måste hitta sig själv i det här, det är det som är vägen alltså. Och det måste man fatta alltså. Och då hade det varit, jag hade tyckt i, ur det här perspektivet, det här är ju många, många år sedan naturligtvis, många årtionden också, till och med det. Jag hade nog tyckt det var bra att någon hade spaltat upp det här för mig alltså. Men du ser ut så här inuti, det här är din själ liksom. Det här är din känslodisposition. Den bygger på de här värderingarna, därför uppskattar du de här sakerna. Du tycker det här är roligt. Du, ja, du måste ha en nattklubb i city i Stockholm, ha en röd Ferrari stående utanför. Det går att bli dum i huvudet, jag lovar alltså. Det går att bli riktigt dum i huvudet. Det, ja, men man kan säga så här, ja, det handlar ju mycket, då är det bra om man i alla fall har lite starka armar och kunde ta emot sig fallet. Så kan man säga. Ja, ja, det blir en hård landning alltså. Det ska jag erkänna. Absolut. Och jag tror någonstans att om jag hade fått det här uttryckt i ord, hjälp att sätta ord mina egna tankar alltså. Gå den här vägen, pröva det här. Alltså, är det rimligt det här? Tror du verkligen du blir så mycket gladare av det där? Men när du åkt där och så bara första repan du får i dörren och någon som drar nyckeln liksom. Men då är du ju arg i 3 veckor. Det är ju inte ens värt den här lilla glädjen. Dessutom, ja, regnar det, då kommer det en massa jävla slaskigt vatten på bilen liksom. Då är man på dåligt humör för det också liksom. Ja, och så vidare och så vidare. Nej, men det är ju så alltså. Petar man lite i det så förstår man ju liksom att, ja men kom igen nu liksom. Ja, vilken beständig glädje va. Ja, man får glädjas åt det lilla fick man ju lära sig. Ja, visst alltså. Jag säger den lycka som bara beständigt liksom. Ja, det är svårt alltså. Det, så är det ju. Ja. Då fick man lära sig att det var... Och lärne, leiden, ordens och klagen också. Göte. Ja, det var ju också viktigt att kunna känna till alltså. Ja. Viktiga grejer alltså. Det har kommit på något vis med, vad ska vi säga, den befolkningsmässiga modersmjölken. Ja, men vi pratar om jante, vi pratar om den svenska avundsjukan, vi pratar om sådana grejer alltså. Ja, skadeglädjen är den enda sanna glädjen. Och folk funderar på allvar om det faktiskt inte är så. Ja, men eller hur? Det är bara, ja, men vi ska bygga ett samhälle tillsammans. Ja, vad bra liksom. Ja, skadeglädjen är den enda sanna glädjen. Det är vår utgångsdevis liksom. Ja, men det kanske inte blir så jävla bra. Och alla har vi hört det. Och inte fan reagerar vi någon nämnvärt alltså. Fast det är helt uppåt väggarna. Det är så kraftigt uppåt väggarna som det bara någonsin kan bli. Och det tänker man inte på. Det har varit en ingenjörskonst som fan heter duga. Den går inte av för hacker. Och det är klart att man inte tvättar ur den på 5 minuter. Men vägen ur det här är inte på det sättet som vi tror. Utan det handlar om att kommunicera det här i relationer alltså. Med varandra. Det är vad, som sagt, vad det här handlar om. Och om vi inte ens förmår att vara ärliga mot oss själva så blir vi inte så här våldsamt ärliga mot omvärlden. Det kan man ju vara säker på i alla fall. Ja. Och då sitter vi nog ganska dåligt till om vi ska säga så här, bygga samhället tillsammans. Det kommer inte bli jättebra. Det är nog, vi är nog också överens om allihopa. Och vi är ju lite sådär, ja, om vi ska kalla det för ja, speciella i den meningen. Alltså, vi dels befinner vi oss i Sverige och dels är vi så att säga den lilla del som... ja, kanske har tänkt lite mer än andra på de här sakerna då. Och sen är det klart att det finns ju hur många vidlyftiga beskrivningar som helst av både det ena och det andra i de här sammanhangen. Det, så är det ju också. Men en sak är säker i alla fall. Det är, som alla de här grejerna har gemensamt är att vi själva alltså finns som del i vår egen ekvation och i samhällsekvationen. Ja. Och att vi då håller på att exkludera oss själva ur den här ekvationen på något vis. Det blir liksom som att det står ett något svävande, jag vet inte vad liksom.
Ja, folket kanske det. Jag vet inte vilket, vad det kallas för det här. Den där som liksom, vi är inte närvarande själsligt och känslomässigt. Vår moral är vår känslomässiga kompass som vi orienterar oss efter. Ja. Och då är det nog jävligt bra att man använder sin egen kompass och inte försöker använda någon annans. Eftersom man inte kan använda de känslorna. Det är ju en bra grej. Det är rimligt i alla fall. Det blir helt fel om man försöker göra det. Ja. Och det här, det kan man ju säga så här, vägen går genom oss själva liksom och så vidare. Ja, men så är det ju faktiskt. Det går inte att göra någonting åt och det måste vara så. Men samtidigt så, det är klart, hör man någon som uttrycker sig väl i beskrivande termer av sin känsloupplevelse och så att säga, lyckas kommunicera den här beskrivningen till en känslomässig förståelse så som man kan identifiera sig med i alla fall. Det där förstår jag, det där kan jag sympatisera med i olika typer av omfattning då, eller vad det, hur mycket det nu är. Ja, det är ju liksom okej. Och man gör så gott man kan. Och det är det bästa vi kan göra. Sen om det här gäller så att säga kamratrelationer, arbetsrelationer, kärleksrelationer och så vidare. Så där. Det spelar egentligen inte så stor roll vilken typ av relationer man uttrycker sig om. Alltså det är fortfarande det här fundamentet, det är vi själva. Hur ser vi på oss själva? Vad har vi självbild? Bilden av självet. Den skapar en känsla, bilden av självet. Självkänslan får vi därav alltså. Och det här är ju, vet inte jag, men jag har sagt det rätt många gånger, men det är ofta jävligt diffust för människor alltså. Det är som att tro att självförtroende, men självförtroende, det är ett troende av någon, förtroende, att man tror på någonting, alltså det kan man säga egentligen, självförtroende, det är någonting som är betingat, har att göra med handlingar. Jag vill inte prata inför människor för jag tycker det är jättejobbigt. Vad höjer du på ögonbrynen för? Det kanske jag visst tycker. Det är inte bara att jag är sadist här och tycker om att plåga er. Nej. Men självförtroende är en sak. Självkänsla är en annan sak. Och självkänslan är att man ska ju vara så trygg i sin egen betraktelse av den här ögonblicksbilden av själen över tid. Alltså man ska vara så trygg i att den varierar inte så mycket. Så jag, liksom, men jag spårar ur fullkomligt när jag ser en AIK-are. Liksom. Man måste bara slå dem. Ja, men då kan man ju säga så här. Ja, men då verkar det ju som att du har impulskontrollproblem. Liksom. Och en rad andra problem också för övrigt. Ja, och de lär ju bli fler om du beter dig på det viset. Det är också säkert. Ja. Och det här lugnet som vi ska söka i oss själva och måste söka i oss själva alltid i det här. Det här lugnet, det är ju så att säga förståelsen för hur ses den här sinusvågen som ja, om den går ju så här då och så sitter den prick där och prick där. Och hur ser den ut? Är egot liksom, finns det minsta möjlighet att jag kan tillskansa mig materiell nytta i ett sammanhang? Gör jag det då? Ja, och jag vet ju mer med hur det är egentligen, men jag kan ju ljuga för mig själv och säga nej, är det? Ja, är Jesus, ja. Ja. Lika bra som någon annan i alla fall. Liksom. Och det är bra om man kan tjäna en hacka på köpet, ja. Det är alltså inte så där jättekonstigt att det finns korruption i kyrkan om man säger som så. Mm. Man kan säga att det är nästan helt givet att den finns där. Eller? Men om man pratar med en präst till exempel, eller kanske till och med en biskop kan någon ha gjort också. Inte vilken jävla skitbiskop som helst. Längre, nej. Då kan man ju säga så här, det där är ju en förfärande diskussion helt enkelt för gudsmännen då. Mm. Konstigt. Hur kunde det bli så liksom? Mm. Det är mycket speciellt alltså. Och
Det är klart att om religionen i sig har varit ett styrverktyg så blev det inte så mycket bättre av den saken. Därmed naturligtvis inte sagt att det är fel på kristendomen i som religion. Man får tro vad man vill om på vad som helst, alltså, så länge det inte skadar andra. Och man får framförallt inte skada andra. Men precis som de här människorna som tror på judendomen då har rätt att tro på judendomen. Ha sin religion, sin religiösa övertygelse. Det får vi nog finna oss i, eller måste vi finna oss i, därför att som sagt, det här är inte gjort på 2 minuter. Alltså mängden människor som ni känner som ens skulle stå ut och lyssna på mig mer än 30 sekunder, den är ju rätt begränsad. Det är i alla fall ingen stor kö här utanför, om någon skulle stå här utanför, det kan vi ju konstatera. Det är nästan lite tunnsått skulle man kunna säga. Ja. Det är ingen överdrift om man säger så. Ni kan lätt räkna upp ett par stycken i er bekantskapskrets allihopa som skulle få spader på att lyssna på mig. Alltså. Det kan alla hålla med om i alla fall. Mm. Ja, men det är lite sådär. Men jag tror någonstans att nu har vi börjat komma så långt att vi snor ju ihop det här. Och dels är vi långt ner i historien bak nu, ända bak till Ansgar och gänget på 800-talet och så. Och det som var de här handelsvägarna och det. Eller strategiska förträngningar och så vidare. Å ena sidan. Å andra sidan har vi... att det har kunnat bli så här. Det är att vi har haft samma mindset. Vi hade det då, på den tiden då. Ja, och därför blev det här möjligt med de här maktmetoderna eller makt... sättet att utöva makt på, alltså metodvalet, och fortfarande framgent idag. Alltså det har varit möjligt tack vare att vi hela tiden ljuger för oss själva. Det är det. Alltså vi måste ljuga mindre för oss själva. Vi måste bli mer ärliga mot oss själva för att kunna vara mer ärliga mot omvärlden. Det är liksom poängen i det här. Det är inte liksom skitsvårt på det viset. Och sen kan man ju naturligtvis, om man nu kan dra ut det här över historien, över hela klotet då, så får man inte glömma att vi är en del i det här då, alltså, fortfarande. Vi kan liksom inte börja skarva för oss själva och låtsas att vi det ena eller andra. Det håller inte. Det finns bara en sak i den ändan, ett mörker. Tomhet. Känslolöshet. Rädslan. För vilken känsla ska komma näst? Rädslan för att bli rädd. Ångest. Vi blir rädda för våra egna känslor. Till slut så har vi gjort det i en konstform. Vi ska inte känna någonting. Vi bedöver oss hela tiden. Vi har alla anledningar att döva våra känslor. Kylskåpsterapin. Ja. Det är inget tecken på någon sån här jättestor psykosocial välmåga alltså. Där sitter Leif GV och päser liksom. Och shit, nu vill han bli sheriff i Gnesta också. Idag. Jag tänkte, men gud, hur var det med väl? Alltså, nej. Tröttnar han inte på sig själv den där liksom? Ja. Han har kört ut någon trav med pallar i skogen som kan sitta på då. Ja, jag vet inte fan alltså. Ja. Det här är som sagt inga lätta ämnen på det viset och det är inte särskilt det är ju viktigt och det är, men det är visst, det är tröttsamt alltså att behöva koncentreras på sånt här och det därför man ofta har såna här kurser då över flera dygn liksom och det är väldigt intensiva dygn i de sammanhangen. Av en anledning. Men det tar ju tid liksom att komma ner i varv, komma ner i djupet på tanken. Att faktiskt tänka efter hur formulerar jag mig för mig själv? Vad är det jag känner för någonting? Vad är jag glad för? Vad är roligt för någonting? Alltså, vad är meningsfullt egentligen? Och man kan ju säga så här att när man har vistats i miljöer där man har upplever att man har haft en väldigt meningsfull dialog då och ett själsligt utbyte så att säga utvecklande så
kan man ju uppleva när man kommer till tidigare eller andra miljöer man känner igen då, är familjär med, då kan man ju uppleva då att nu blev det allt jävla flakt här, alltså nu blev det platt. Nu blev det, ja, det blev ingenting alltså. Och vi identifierar ju tid med hjälp av känslor. Mm. Så är det. Då försvinner tiden om man inte har några känslor. Och vi gör vårt bästa för att bedöva oss. Det är det som kallas fånga dagen, eller vad menar du? Ja, det är liksom inte rätt någonstans det här alltså. De har ju lyckats med ett konststycke att vända på det här som inte... Det är oefterhärmligt, vågar jag påstå. Och vi får vid gudarna hoppas på att det aldrig behöver ske igen alltså. Men för att det inte ska ske igen så är det så att vi måste utveckla oss själva. Det finns ingen annan lösning alltså. Och i det här ligger det här med relationerna då. Men det går inte att börja så här med ja, jag har en skock kompisar som... Ja, i den akademiska världen högre upp då, som man säger så här. Och de är inte riktigt hållbara i det här, nej. Nej, jag ska ha semester nu. Eller, ja, det blir något sånt där. Så. Faktiskt. Mm. Och jag tror mig när jag säger att det hjälper inte. Semestern tar slut. Mm. Livet finns kvar så länge det finns kvar. Mm. Och har du för mycket tryck inuti? Ja, tro mig, det kommer att depressera. Det är bara så. Mm. Det kommer man inte undan. Man har sina egna känslor. Mm. När lögnen blir för stor så, ja, då kommer stressen. Mm. Kortisolet står ända upp till näsan. Inuti, ja. Sömnen försvinner. Mm. Så där, inflammationerna utvecklas. Mm. Och då har vi helt plötsligt tappat all förmåga att, ja, diagnostisera oss själva. Fast vi är de enda som kan känna hur det känns i kroppen. Borde inte vi vara bäst på vår egen kropp? I alla fall veta någonting om den. Det kan man ju tycka. Ja. Jag menar, det har ju gått så långt som de flesta människor, eller väldigt många människor i alla fall, kan inte ens spänna alla muskler i kroppen. Mm. Medvetet. Men jag är säker på att det var inte så för 2000 år sedan. Det var inte det. Det har blivit lite tokigt på vägen. Mm. Och man kan också vara säker på en sak. Utan kroppen, då känner vi nog inte så mycket känslor. Nej. Det är ju ett problem, kan man säga. Utan kroppen blir det inte just så mycket känslor. Känslor är också mer kemiska än tankar. Tankar är mer elektriska i det här. Så ska det kännas något, ja, då får man inte vara helt bedövad i hela kroppen. Det går inte. Nej. Och det tänker man inte på så ofta. Eller tänker inte alla på så ofta. Nej. Och de tycker liksom, titta på reklamen och så vidare. Är det inte så att de inte har, de verkligen inte tänkt på att de ska bedöva sönder oss helt alltså? Det verkar nästan så. Det verkar nästan så. Vetet. Konstigt. Det var ju 16 värt i början på 30-talet. Det gick väldigt snabbt så blev det 45 värt. Genomet alltså. Jaha. Ja, det var för att det skulle växa bättre eller vad det nu sa. Det var inte så att det var tänkt att åstadkomma några speciella biokemiska effekter i människokroppen. Nej, för vi hade ju inte, inte den typen av vete här och någonting, men så tog vi hit det och sen kanske det präglade befolkningen på något vis sen då. Det kan ha varit så. Kanske man gjorde det med flit kanske. Ja, vi hade ju en biotop redan innan. Det var ju inte så att vi inte hade växtlighet här innan vetet dök upp. Mm. Kan du förklara det där lite mer? Kan du säga om det där igen? Jag förstod inte. Vilket? Nej, det här som du sa. Vad heter det för någonting? Biotop. Genomet? Ja. Alltså det man genmanipulerar vetet. Alltså, ja. Så, och då hade vi helt plötsligt då ett vete som finns betydligt närmare ekvatorn då. Här. Och
Så, men det visade sig inte vara riktigt så där jätteframgångsrikt i någon form av sjukdomsalstrande hänseende. Det kom en massa grejer med på posten. Nu ska jag inte säga att läkemedelsindustrin gjorde det med flit för att tjäna pengar, men det är i alla fall så här i efterhand kan man konstatera att det gjorde de. Mm. Det kom som en överraskning för alla förstås. Nej. Nej. Någon känner nog till det där alltså. Mm. Och det här med kroppen då, vi är vad vi äter, vi kan inte möjligtvis bli något annat. Det är helt säkert, alltså, vi kan inte bli något annat. Det blir vad vi äter, det blir vi liksom i. Det blir i oss och sen så ska det här metaboliseras och syntetiseras då och ersätta då vävnad eller energi för rörelsemekanism eller whatever liksom. Så. Och äter man maneter bara, då lär man ju bli manet liksom. Men kanske dör innan man har blivit en manet, man vet ju inte. Mm, och så vidare. Och då är det ju lite tokigt det där. Hur mycket behöver vi äta egentligen ens? Ja, förmodligen behöver vi inte äta så mycket så att vi väger för mycket. Så kan man säga. Och det bästa sättet att gå ner i vikt är att hålla munnen stängd alltså. Ja. Och under tiden när man håller munnen stängd, då kan man sätta ord på sina tankar och känslor och träna på det liksom. Så kommer befolkningen att vara mycket lyckligare och bra mycket snabbare kommer att gå alltså. Ja. Men det är inte gjort så där utan ganska gedigen eftertanke. De har ju liksom inte missat så många delar av spektrat här. Alltså, de har ju tagit hänsyn till det mesta för att gynna sig själva. Och det är ju väldigt, väldigt stora delar av vår tillvaro där också, där ibland våra egna känslor och grundade värderingar som kommer att ställas på skam, ställas på högkant liksom, för att se vad är det här för någonting. Det är helt tokigt liksom. Idag fattar ju många människor liksom att det här med alltså, ja, centralbanksystemet och Bank of International Settlements och privata banker som skapar betalningsmedlet ur ingenting till en kostnad av ränta liksom. Vad är det för jävla dumheter alltså? Det är ju helt efterblivet. Ja. Har man liksom lyckats få igenom det där då finns det ju inte så mycket bromsar verkar det som. Det mesta går ju hem. Ta det dummaste av allting. Liksom. Vad är det viktigaste alla människors liv? Liksom. Pengar, okej. Okay. Och du har ingen idé om det här pengarna då, vad det är för någonting och hur de skapas. Om det kanske skulle kunna tänkas innebära något problem då för dina känslogrunder och värderingar. Det kanske inte stämmer överens. Har du funderat på det där? Liksom? Nej. Jag jobbar så får jag pengar. Då. Man får pengar när man jobbar. Liksom. De skapas när man jobbar. Okej. Okay. Ja, men då är det så kanske. Eller inte. Det är lite olika helt enkelt. Hur folk uppfattar det. Mm. Men nu är ni snart deprimerade här. Alltså. Ja. Vad är klockan egentligen? Jag har ingen klocka på mig. Är hon 16:30? Har jag hållit på en och en halv timme? Och det är omöjligt alltså. Tror ni jag kan prata längre? Ja. Du, det där vetet som du pratade om. Ja. Kan du berätta, du menar som att man har manipulerat vetet som man har tagit in då eller? Ja, alltså nu behöver man inte ta in det så där, utan nu kan man hålla på med gensaxar och grejer. Nu kan man genmanipulera mycket mer än man kunde. Och då ska jag också lägga till att Arne Ljungqvist då, han har ju varit orolig för gensaxen i dopingsammanhang i över 20 år. Och så gammal är ju inte gensaxen om jag har förstått saken rätt. Arne ljuger på något vis, men det verkar han ha gjort mycket i sina dagar, så där ska vi inte ta så allvarligt. Men hur som helst, genmanipulerade, det är ju så att säga för vinstmaximera för enskilda intressen. Det är aldrig för allas bästa. Det finns ju liksom inte på en karta. De som tror det måste ja, gå med i någon religiös sekt, helt enkelt. Det är det enda lösningen nu alltså. Det är inte, det här systemet är inte byggt för allas bästa. Man får inte leva i den införelsen. Det är förbjudet snart i lag, alltså, jag lovar det. Ja. Det här systemet är vad det är. Och med de djupsinniga orden, men det menar jag inte, så får jag faktiskt tacka för mig idag. Och
ja, jag ska väl inte säga att vi hörs på måndag, men i alla fall, vi hörs vidare ikväll. Okej, tack.